Men vi har ju för fan kudde och... Åh, men det var inte här alltså. Vad är det för något? Det känns inte som min kudde hemma direkt. Det är som en stein. Vet du vad det känns som? Nej. Mina festkvällar innan jag träffade dig. Jävligt hård. Och nu känns det som när du har träffat mig. Hårt. Också hårt. Tog du inte det sexskämtet? Det var ändå dåligt av dig. Du, det sista jag tänker på är sex här. Alltså. Fan, det enda jag tänker på nu är vann, vann, mat, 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 vann, vann, vann. Alltså den där sexen, det tror jag bara glömmer. Vi får se när solen går ner. Det här är lilla familjen Borg. För jag har bytt från Ankarman till Henriks efternamn. Vi är nygifta. Och nykära. Jag såg honom i norska Ex on the Beach. Skrev ett litet DM. Fick svar tillbaka. Vi chattade och det var så himla härligt. Och sen skickade jag faktiskt inom 24 timmar en flygbiljett till honom till Sverige. I Norge så har jag varit känd som en som supermycket. Också blivit kallad en bad boy. Här i Sverige så är jag känd som Lisas pojkvän. Jag är en influencer, eller entreprenör skulle jag vilja kalla det själv faktiskt. Med lite olika företag och mycket bollar i luften. Jag gillar verkligen lyx. Alltså, jag har inte gjort det egentligen i livet förrän jag började tjäna riktigt mycket pengar. Och då har jag liksom kommit in i en ny värld där bara så gud, man kan ju bo på så här fina hoteller. Man kan ju flyga business och man kan göra allt det där. Och har man börjat göra det så det är ju... Jag tror inte någon kan säga att det inte är ganska härligt. Nu är det ju bara lyx, lyx, lyx och det är liksom de bästa hotellerna och tält, det är bara att glömma. Det var ju kanske efter ett halvår vi hade varit tillsammans, då kom han och viskade till mig bara Lisa, jag har blivit ett lyxdjur som dig. Och så är det. Once you go lyx, you never go back. Och jag har ju aldrig gjort något liknande så här. Jag har aldrig gått och lagt mig utan att duscha. Jag har aldrig liksom sovit på ett golv. Jag har aldrig varit utan rinnande vatten. Jag har aldrig ens gått hungrig. Alltså det är ju verkligen så här. Behöver jag någonting, då löser jag det direkt. Det här kan bli jobbigt så där. Oj, vad spännande gumman. Nu är det. Nej, det här tror jag kommer, jag tror jag kommer knas. Du kan lika gärna stanna här ute, känner jag. Så går det när man är sämst i tävlingen. Hur sover man utan kudde och täcke? Ja, exakt. Ska man ligga? Hur, vad gör man? Ja, hur beter man sig? Utan det, jag tror verkligen det kommer vara svårare. Det tror jag också. Och så varmt. Ja, varmt på det. Oh, varmt. Så ingen, varmt. Ingen, alltså ingen AC. Nej, det var kommer vara varmt. Det här var inte så mycket att hänga i julgranen, va? Men ska vi bo här för alltid? Är det det som är planen? Jag känner mig ganska färdig med det här rummet. Jag är klar. Jag vill veta vad de andra har. Nej, alltså. Jag flyttar in här. Nej. Jo. Ska inte ljuga, jag är faktiskt avundsjuk. Det kommer vara lite hårt på ert golv, va? Ja, alltså. Det är dags att vinna de här pärlorna, känner jag. Jag är lite rädd. Ja. Alltså, om det här var första grejen, vad fan kommer hända sen? Nej, jag vet inte. Och jag är så jävla rädd hur tungt det här kommer bli, alltså. Ja, det är som att göra lumpen. Typ. Ja, men lite minilumpen. Ja, minilumpen. Minilumpen är detta. Då har vi cred sen. Exakt, då har vi ändå gjort lumpen. Exakt. Åh, fan vad fett. Men tror du inte att du blir mer man nu efter det här? Jo, nu kommer jag vara riktig jävla man. Alltså. Exakt. Du med, alltså. Vad fan? Ja. Efter det här så tror jag att jag kommer påverkas positivt som fan. Jag kommer gå runt och bara till varje, om jag går på någon fest eller någonting. Jag bara, hörru, du har inte varit med om tufft. Jag har bott i djungeln. Jag har varit med ormar, jag har varit med hajar, jag har gjort det här och det här och det här. Det du säger att det är jobbigt, det är inte ens jobbigt. Jag har gjort det här. Får se hur mycket insekter det kommer i natt också. Ja, det är det. Mm. Och hur mycket det kommer låta. Nej, sluta, sluta. Okej, lite mer. Hur är läget? Hur mår ni? Det är bra. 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 Vad tyckte ni om tävlingen då? Kändes den bra? Det var tungt. Det var sjukt jobbig. Väldigt jobbig. Ja, men bra. Det var allt jag hade för idag, hörrni. Jag skojar bara. Det är tävling igen. Nej. Men det kommer bli jättekul. Den här är rolig. Men ska vi tävla igen? Jag var helt redo för att gå och lägga mig. Happy place. Happy thoughts. Det kommer gå topp. Jag tror på er. I det här momentet så ska ni alltså tävla om pärlor.
och ris. Wow. Det laget som vinner kommer få mest ris och det laget som förlorar får minst ris och minst pärlor. All right? I en sån här situation så är eld avgörande. Man behöver det för att kunna laga sin mat, men också framförallt tycker jag att hålla bort vilda djur. Så det ni ska göra nu är en eld. Så snabbt som möjligt. Det laget som först tänder facklan vinner då mycket ris och mycket pärlor. När man ska göra upp eld, ja, hur går man tillväga? Jag tänker att man ska ha lite luft och ja. Vi behöver ju mjuka kuddar i vårt rum. Vi behöver kanske någon god mat. Vi behöver någon gnista, lite värme. Vi kanske skulle behöva lite lyx, kanske någon liten bubbel eller kanske någon liten filt skulle kunna vara härligt. Och då behöver vi pärlor. Men det är så långt min kunskap räcker till det. Så alltså, det här kommer vi ta, tror jag. För vi får inte komma sist. Alltså jag vill verkligen inte komma sist. Om man ska skapa en eld, då gäller det att vara snabb. Och jag är väldigt snabb. Inte så här, jo jag är snabb på att springa också, men man måste vara snabb så här. För att när man gör så här snabbt, då blir det väldigt varmt. Väldigt, väldigt varmt. Och sen börjar elden. Frågor på det? Hur skapar man eld? Det är allt Nardos, come on. Jag förstår ingenting här. Ja, Mos, kan du? Ja, jag ska ta. Ja, du ska. Jag läxar upp henne. Ja. Han kan inte heller. Men ska båda göra eller? Men någon lånar en tändare. Ja. Skoja bara, det finns ingen. Det finns ingen. Jag har aldrig gjort upp en eld i hela mitt liv. Jag gick inte scouterna, jag har inte gjort lumpen. Jag har ju sett på film hur man gör med en sån här tändstål för att tända. Så jag kommer gå på liksom, ja, den taktiken. Är ni redo? Ja! Klara, färdiga, gå!